Hej Amanda, hur gick det idag? Du har precis spelat klart en match mot Södertälje. Ja, vi förlorade tyvärr, men det var kul att spela match igen. Och jag tror att vi har mycket kvar att ge nästa gång vi möter dem. Och sen är det ju så att du har precis nu, om jag har förstått det, skrivit på för Uppsala och att det är klart med det. Kan du inte berätta lite grann hur det känns? Jo, det känns superroligt. Det känns kul att vara tillbaka i ligan och spela med Uppsala. Och träningarna har varit väldigt bra, intensiva träningar och det är väldigt bra i laget, så jag tror att det kommer bli en supersäsong. Vad har du för förväntningar inför säsongen? Jag tror att vi kommer ta oss till slutspel, eller om vi ska se till göra det, och vi ska göra det bra. Välkommen till Uppsala, Amanda. Tack så mycket.